Då börjar jag liksom, alltså jag vet inte vad jag håller på med. Kan jag inte bara vara still? Så, ska vi ta om den? Går ut i ett skratt på slutet. Ah, ja. Ska vi vill ha... BAM! Ja, okay. Jag tror jag ska hålla ena handen still och bara... Det var att jag ville känna, få en känsla av att jag kom fram liksom. Ja, men kan vi explodera ut istället? Boof! På väggarna, okej. Pajas. Men det är kul. Konfettidamen. Hon kallar mig för konfettitjejen. Boom. Och den får dig att växa som människa. En liten parentes. Åh, nu är det snurrigt här i frökens hjärna.